Men det är massa på huvudet. Det är ju alldeles grejt min. Ja. Det är nästan bättre den där fula blåa. Du vet ju vad vi ska spela för melodi här. Vi ska ju, nu ska ju vi ha roligt här. Trevligt. Ja. Ja, men välj en dansmelodi som passar nu då. Ja, jag tänker i alla fall inte dansa med dig som du vet det. Vi har ju tränat de här stegen. Det har vi väl inte alls det gjort. När har vi tränat någon dans? Du kommer hem till mig och äter och mörjer vi ska åka inte dansa med dig. Kommer du aldrig ihåg när vi tränar någon? Ja, men hitta på en melodi. Du är klok, du är ful. Hitta på en melodi som passar nu då. Jag tror ingen hår är så ful. Ja, jag skulle inte vilja kalla dig väninna. Du är förfärligt ful. Ja, men ta en sång nu så Krysse får en fråga. Nu bestämmer vi sång. Jag bestämmer sång. Ja, bara det inte vi gör kuren. Fick jag bestämma sång eller inte? Inte. Nej, då kan du sjunga själv. Jag kan ju dansa. Ja, dansa och sjung. Det gör det. Får jag inte bestämma bit, då blir det ingen bit. Ja, vad ska jag vara om du ska sjunga gökur idag? Ja, vad står jag borta? Du kan ju vara gök. Du ser ut som en gökunge som någon har lagt i ett bod inte vill ha. Det är förfärligt. Jag vet! Hör det du? Jag kan väl inte bara vara gök så här rakt upp igen. Du kan inte... Nej, du måste ha någon att köra ut huvud i. Har de ingen gammal tavlram som vi kan ha? Den där vore bra. Om du kör ut huvud i den där rammen, nu sitter en tavla i.